Oj då. Ja, det är Wallin som... Ja, det är det. Det är en misslyckad inspel på hörnan där som Husberg tar emot och får fram den till Wallin. Och Wallin flippar upp den i nättaket. Öppna upp det. Oj då. Ja, det är Wallin som... Ja, det är det. Det är en misslyckad inspel på hörnan där som Husberg tar emot och får fram den till Wallin. Och Wallin flippar upp den i nättaket som är med och lira. Kommer lyft från Mattsson mot Johansson. Plockar ner den. Spela in till! Ja, spela in till Gunnarsson och Gunnarsson får göra mål. Johansson, bra passning av Lindahl. Snett bakåt till Husberg som, ja, om det tar på honom eller om han... Det kändes som att det tog på benskyddet, ja, det lät, utan att säga för mycket. Men lät nästan så. Ja. Krig och en andra och allt vad de hette. Turesson avlossar skott och ja, den går in det. Bra räddning igen. Ja, bra initiativ av Wikblad. Ja, trycker på där och är tydlig med vad han vill. Mm, fint framspelat av Turesson. Gunnarsson igen, va? Och... den, ja. Spel. Variant. Ja, men det är ju... Wallin igen. Jajamän. Wallin. Liv lyfter till Johansson lyft. Och som bollar in den. Snyggt bandymål. Där en liten öppnande passning. Ja, men han är ju tillbaka. Nu är det bra anfall. Oj. Ja, det var snyggt. Där gick det som på räls. Ja, hitta ingen. Svensson. Flippet till stillastående. Ja, den går fram till Husberg. Kan sätta en balja till. Är det skott eller är det passning? Spel. Ja. Se om det är någon som är het på linjen där. Mm. Nej. Det är skott. Ja. Ja, det var en bra smäll faktiskt, ja, av Svensson.